Face, första avdelning. Här startar inte nummer två, All In Face, vilket ger oss 8 stycken hästar bakom startbilens vingar. De kommer här ur svängen och vi har cirka 100 meter kvar till start. Startbilen släpper iväg fältet mellan hästar 3 Barnacle, 4 Chevras Joker, utifrån även 6 White Light Trotter, 8 Mill Mighty. Invändigt försvarar 4 Chevras Joker tätt positionen. Här kommer 8 Mill Mighty upp på utsidan och får överta ledningen här i mitten av den första svängen. 8 Mill Mighty i ledningen, lämnar då 4 Chevras Joker som andra, som tredje 3 Barnacle. Som första häst i andra spår en bit ner 6 White Light Trotter. 8 Mill Mighty kommer upp för att passera 500 meter och då har klockan stannat på 1:13,9. Som andra häst i andra spår 5 Himalaya Sisu följer som fjärde häst på innerspår. Det gör 1 Valnäs Isidor med i andra spår som tredje häst. 9 Upcoming Artist avslutar fältet och gör 7 Yellow V. Det är där fram i ledningen 8 Mill Mighty som har 4 Chevras Joker i ryggen som första häst i andra spår. 6 White Light Trotter följer som andra häst i andra spår, gör 5 Himalaya Sisu. 8 Mill Mighty kommer upp för 1000 meters passering. 1000 meter 1:16. 8 Mill Mighty ger sig in på slutrundan, har 6 White Light Trotter på utsidan som andra häst i andra spår. 5 Himalaya Sisu med i dennes rygg. 9 Upcoming Artist avslutar i andra spår, det gör 7 Yellow V. I rygg på ledaren 4 Chevras Joker som tredje spinnerspår, 3 Barnacle. Fjärde spinnerspår 1 Valnäs Isidor. Ut på sista bort till långsidan. Stöter från kön, det gör 5 Himalaya Sisu. Längre ner från kön 7 Yellow V. Det är där fram i ledningen 8 Mill Mighty. 8 Mill Mighty med 500-ringen till mål. Snett på utsidan 6 White Light Trotter. På gång från kön 7 Yellow V. Det är där fram i ledningen 8 Mill Mighty som har längdens ledning före den utvändiga 6 White Light Trotter. Letar lucka där bakom, det gör 4 Chevras Joker. Men först in på upploppet 8 Mill Mighty. 8 Mill Mighty har fortsatt ett par längder ner till andra hästen som är 6 White Light Trotter. Försöker i kön, det gör 7 Yellow V. Galopp 4 Chevras Joker. In mot mål 8 Mill Mighty.